alltså snälla hitta en föräldermänniska. Alltså, jag sa i min mukbang för er som såg där med min syrra att jag har dragit av mina fransar. För att jag vill se hur jag ser ut i natur och fransar. Men på tal om fransar, jag ska då göra fransar idag. Faktum är att det är om 20 minuter, en kvart, klockan 11 är jag typ. Så jag ska åka typ nu för att jag vill vara i tid och sen blir det fransar. Sen är det väldigt oklart vad som händer och sker ikväll, men det får vi ta senare. Så idag ska jag göra mix slash singel. Och jag typ har fått tillbaka min akne, ser ni. Huden är ju katastrof på vintern och sen på sommaren så bara wow, försvinner allting så att det går ju så här. Jag kan inte vissla, jag kan vissla inåt. Men inte utåt. Jag är framme nu och klockan är 13 över för att Diana bad mig komma 10 över. Och jag fick böter här förut, för typ en vecka sedan. Alltså det här området liksom, inte just här men ja ni fattar. Så jag måste betala för att jag annars får jag böter för att tydligen har de avgift nu från ingenstans. Och jag fattar ingenting hur man betalar. Way to park liksom, alltså jag har använt Easy Park hela tiden. Och om 2 minuter börjar min distans på julavslutningen. Får sitta med den där när jag är fransar. Prioriteringar hörni. Nej men jag får fråga Diana för jag fattar fan ingenting. Ja, då hade man jullov då. Känns det som att jag har haft det i typ 2 veckor. Eftersom man gick på distans och blev deprimerad. Här är fransarna by the way. Jag gjorde lätt mix. Och nu ska jag börja röra mig hemåt. Klockan är 14 över, så lite mindre än en timme så fixar Diana det här. Alltså hon är så fucking grym. Och jag vet inte vad som händer ikväll. Det är väldigt oklart. Vi ska träffa engelsmännen antingen idag eller imorgon. Och sen ska vi bobla allting antingen idag eller imorgon. Men ja, det verkar ju inte bli av något. Känns det som, för att ingen tar initiativ. Jag har bara chillat, jag ska kolla julkalendern snart. Och det blir bowling ikväll. Vi håller på att boka banor nu. Men om det inte finns så vet jag inte vad det blir. Så jag ska fixa mig lite senare. Sen ska jag hämta Jennifer och vi ska hit och chilla. Och sen kanske vi drar till Hugo innan vi drar vidare in till stan. Så jag har bara inte gjort någonting, alltså verkligen ingenting. Jo, jag käkade, det var typ det. Hur ser man ut liksom? Håret är ju kaos och jag vet inte vad. Jag duschade i morse så att mitt hår är lufttorkat. Jag gjorde ju fransen när det var blött hår liksom. Så att ja, det gick bra. Men jag vet verkligen inte vad jag ska göra nu. Jag är på sista avsnittet på Shadowhunters. Ungefär i mitten. Och jag vill typ inte titta på att jag inte vill att den ska ta slut. För att jag kommer börja gråta. Min kamera kommer dö också. Så den måste jag också ladda. Gud, det här kommer bli en jättekort vlogg. Jag får bara sitta och filma jättemycket på bowlingen och skit. Jag har laddat min kamera i typ 500 år. Och även pratat med Jennifer Sjö om döden. Det var bra. Det är liksom det vi gör om dagarna. Och nu ska jag också hämta upp Veronius. För att vi ska fixa oss tillsammans. Och sen ska vi dra in till stan. Och bobla. Så det blir väldigt roligt. Jag vill bara säga att alla vi är friska. Det vet vi alla. En av oss är lite krassliga så han kommer inte följa med. Men vi andra, vi är på bästa humör och är taggade för bowling. Alltså jag är sämst och jag är världens sämsta förlorare. Och jag är liksom mitt 3 bra så att jag känner att jag kommer må bra idag. Och vi har kommit på jätteroliga namn, jag och Jempa. Smeknamn till alla. Jag och Jennifer har precis diskuterat de nya restriktionerna som har kommit. Ja. Och det blir ännu tråkigare i livet va? Så att livet suger ju, känner vi. Oh! Det är förståeligt med allt men det är tråkigt som fan. Nej, nu har jag och Jennifer fixat oss och hon är på toa. Klockan är 6:50. Vår buss går härifrån 44 så vi tänkte antingen ta en promenad med Ica eller ta bilen och köpa lite läsk. Bara så att vi har någonting med oss liksom in till bowlingen. För vi vet inte om så här allt är öppet där och sånt. Och sen blir det då bowling med lite kompisar och ha det kul. Jag har en överraskning till er nästa vecka också. Vet inte när vloggen kommer komma upp men antagligen typ imorgon. Jag visar min outfit och allt sen när jag orkar för min energi är down there. Tjena guys! Nu är vi här på bowlingbanan. Och här har vi the star of the show. Nesson. Hur går det för dig? Skit, jag har fått 5 missar i rad. Nu ska jag förklara våra namn här. Den första här, mobbad, det är Ossian. Sen har vi Ossians favoriter. Så de som jobbar här skrivit fel. De skriver hemskt favoriter. Och det är Chrisse. Och sen har vi Ghettoprinsessan. Och det är tydligen jag. Och sen så har vi Barbie här. Nu är det Jenny Bollen 03 här. Jag leder i min grupp. Nej. Eller det står att jag leder. Men den här människan har fått 2 strikes i rad. Så att ja, det är vi får se på den. Det går jättedåligt. Yeah. Ja, jag har 50 poäng men jag och Hjalmar tävlar och jag kommer vinna. De här jävla käglorna är ju fan omöjliga att träffa. Du ska lägga strike. Du suger, det är en kvar.
Vi åkte till Jennifer och bara chillade, vi spelade kort och bara, ja men, snackade. Och jag håller på att göra mat, det är därför låter som fan. Och här har vi mina makaroner. Och så håller jag på och koka bacon, höll jag på att säga. Steka bacon, och sen ska jag bara käka det. Jag har ju kollat klart hela Shadowhunters nu, och jag är fan sur på slutet. Alltså på riktigt, det måste typ komma en ny säsong. Alltså jag får damp. Jag tror typ inte det kommer komma det, så att, ja, det var kul. Nu vet inte jag vad jag ska kolla på längre. Det är Lucifer som är lite övernaturliga, typ The Vampire Diaries, Lucifer och Shadowhunters. Så, Jag vet inte vad jag ska kolla på nu, men jag ska kolla på julkalendern när jag käkar. För det är en som jag har kollat på, eller jag kollade lite, men inte hela. Klockan är, by the way, 01:15, så att, ja, det är snart att gå och lägga sig. Hela min familj var då vakna, vilket jag är jävligt ovanlig, så att det var lite surprise. Nej men alltså, överkokta makaroner kan ju vara det bästa som finns. Här har vi resultatet, och sen har vi mjölk och julkalendern, alltså... Ska jag inte att jag lever mitt bästa liv just nu, alltså. Så det jag ska göra nu är att ta bort mitt smink och olja mig. Och grejen är att jag säger det i varje vlogg, men om inte den här videon är tillräckligt lång så kommer det bli en 2-dagars vlogg. Och det vet ju ni bättre än mig just nu, för att jag har ingen jävla aning om hur det här blir. Som sagt, YouTube är inte min grej. Jag vet inte varför jag håller på med det här, för att jag får inte till något material. Men hur som haver så hoppas jag att om det här är slutet, thank you so much för att ni vill kolla idag då. Och sen får vi se om ni orkar med mig en dag till eller om det är slut på den här sagan. Jag tänker att jag slänger ihop den här vloggen med den här dagen oavsett om den är över 10 minuter eller inte just nu. Min lillasyster fyller år idag, det är den 20 december. Klockan är 2:30, jag vaknade 2 och allting, så jag har stressat lite. Men jag har fixat mig de här två från NKD och sen har jag sminkat mig. Och ska nu gå ner då för att Ola och Amanda har kommit och vi ska fira Elvira. Sen vet inte jag vad som händer, det är fjärde advent idag, vilket är helt sjukt. Så jag kanske åker och fikar om jag hinner det. Och så där med henne. Vi får se vart dagen tar oss. Ernst, han kan allt. Här har vi gästerna för idag. Hej, min nya kamera. Oh nice, den är bra i mörkret. Elvira fick ju faktiskt den sjukaste presenten av Vad filmar du med? Amanda. Jaha, oh, förlåt, vänta nu. Vänta gud, jag tänkte säga, jag är inte Elvira. Okay. Och vad var det? Jag vet inte, jag fick Marboklad. Okej, ska vi visa den? Ja, det här är fan galet alltså. Här har vi typ en boy. Ish. Ja, jag vet inte. Alltså, det är Olle som kan någonting om den. Jag kan ingenting. Vad är det för något? Vad är det för något? Elskoter. Ja, det är en elskoter. En elskoter. Kolla så fint min kära mamma har gjort här. Alltså, wow. Det som händer nu är att jag ska, vad heter det, slå in Elviras present från mig. För det har inte jag gjort. Och först är det en BH. För jag måste ta bort prislappen, kommer jag på. Eftersom att hon är ju tonåring nu, så då kommer man behöva sen. En hårfärg, en lilla ifall hon känner lite jobblå. Lite smink. Ja, 2 foundations, en eyeliner, läppstift, borste till foundation och en mascara. Så har vi lite att gå på vad jag ska använda för att slinda. Och jag håller på att kissa på mig. Jag kan säga att mina skills i att slinda paket är inte det bästa. Man bara fint där. Men ja, det här blev helt okej. Men jag känner att det är insidan som räknas. Så nu ska vi se vad sidan tycker om det här. Jag har alltid jättemycket prestationsångest när jag ger julklappar och presenter till andra. Men jag själv blir tacksam för vad jag får. Alltså det är sjukt. Min ångest nu ligger fan på 1000. Man bara, jag kommer aldrig kunna slå syrran liksom. Gå med en jävla voj typ. Man bara, Här är från mig till dig. Grattis. Oj. För Adelila. Jag tänker, du är ju ett sminkfreak. Så kan jag få stasha upp lite. Vad tror du om det där då? Det här blir jättebra. Vad bra. En bärna. Woo, sexy lady. Nu har jag en live. Och det är fan 1500 inne. Rekord. Och sen ska jag ta en buss som går om 15 minuter, tror jag. Jag har inte koll, så jag kommer typ behöva avsluta den här om 5 minuter. För att, ja, jag kommer inte hinna annars. Okej. Nu är vi här på Pizza Hut. Och här har vi Bella. Här har vi Elin, vår första servicekvinna. Och här har vi Lydia. Och vi har beställt mat, precis. Vad har vi beställt? Vi tog en italiensk pizza, va? Ja. Och vi ska dela på den. Och vad tog du, Lydia? Nej, Joakins Lydia tog... Okej, så vi vill bara tipsa pizza här till Barkeby. Alltså för fan, personal är så jävla skön. Jag har tagit en finkräm i mitt ansikte för att jag bara fått tillbaka min akne, eller jag har fått återfall. För jag har tagit Roaccutan, vilket är den starkaste medicinen, men jag slutade på den på grund av att jag fick ledproblem som är underliggande sen före, för min mamma har en ledsjukdom. Plus att jag fick, massa utslag här runt om. Jag tror jag sagt det någon gång. Så därför gick inte jag klar för min kur, så att, Då är man tillbaka med den här skiten liksom. Men jag hade ändå tagit fel kamera. Jag har ju min Sony, sen har jag min gamla Canon. Och det var min Canon jag tog med ut när jag var med Moss, Raman och Alem och sen Amanda. Så att det var jättekul. Men i alla fall, jag ska bara avsluta den här vloggen här. För det kommer ändå vara en 2-dagars vlogg. Så att jag tänker ändå att det blir bra till slut. Klockan är,
17:00 och jag började kolla på en serie som heter The Order. För jag kollade ju klart på Shadowhunters, alltså vilket jävla slut jag fick fan damp. Ingen serie jag kollat på har slutat lyckligt, alltså The Vampire Diaries är den värsta av alla. Men den här Shadowhunters, alltså den slutade inte direkt lyckligt. Nej, jag är disappointed som fan. Så jag ska bara gå och lägga mig nu och typ sova. Jag ska sova. Så puss och kram, tack för att ni tittade, så ses vi. Puss.